Hallå allihop! Ska vi se, ska jag hjälpa Hasse att bli av med den här godbiten. Och lite smått och gott här. Det var i alla fall en vinnare. Ska vi se, vi kopierar dessa. Ska bara säkerställa också så att det är 80 stycken. Klistrar vi in det där. Och så går vi ner till 80. Perfekt. Då går vi in här. Så skriver vi lalala live. Live. Så kör vi två gånger först. En, två. Kopfiren. Så kör vi en tredje gång. Smash. Three times. Och så scrollar vi upp. Är ni redo? Grattis Daniel Danielsson. Tack för mig.